Den här gången ska jag fortsätta på temat äktenskapets etik och ge ett lite mer utförligt föredrag om Augustinus pastorala predikningar. I ett föredrag om sex, synd och frälsning, vad Augustinus verkligen har sagt, betonar en känd författare, David Hunter, de alltför lite kända positiva pastorala aspekterna i Augustinus verk som framkommer i flera predikningar och i en större avhandling om det goda i äktenskapet. Han säger bland annat följande. I några fall har Augustinus tagit upp den känsliga frågan om sexuella handlingar inom äktenskapet och varnade männen för dubbelmoral i betydelsen krav på kvinnans renhet som de själva inte hade för avsikt att uppfylla. Augustinus hade i avhandlingen Äktenskapets goda diskuterat frågan om det moraliska i att utföra sexuella handlingar av rent själviska och lustfulla skäl inom äktenskapet. Augustinus kallade detta venialis culpa, det vill säga förlåtliga eller veniala fel som begåtts. Han hade fått idén från första Korintierbrevet, 7 kapitlet, vers 56, i vilket Paulus sagt att gifta par skulle hålla sig borta från varandra en tid för att ostört kunna ägna sig åt bön och sedan vara tillsammans igen. Augustinus fortsatte i sin predikan med att säga att den make eller maka som uttryckte sig sexuellt av plikt att vara trogen i själva verket hade kvar självbehärskningens dygd, även om han eller hon samtyckte till sexuell handling. Vad ska man säga om man inte längre begär utan bara betalar det man är skyldig, skriver han. Det räknas ändå som självbehärskning för dig. Ty det begärs inte av lusta utan betalas av barmhärtighet. Du borde säga till Gud, Herre, du vet vilken gåva du har lagt i mig, nämligen självbehärskningens gåva. Men jag hör också vilket råd du har givit, nämligen aposteln Paulus råd att återvara tillsammans. Därför att du har skapat både mig och min partner och inte önskat att någon av oss skulle gå förlorad. Det är betecknande att Augustinus valt att ge en bild av sexuell aktivitet i äktenskapet när den är motiverad av trohetens dygd som en handling av kärlek och barmhärtighet och till och med självbehärskning. Augustinus har gett en bild av den praktiska äktenskapliga troheten med samma uttryck som han använt i avhandlingen om det goda i äktenskapet för att karakterisera det gamla testamentets heliga. Han menade att också de uttryckte sig i sexuella relationer med varandra även om de hade självbehärskningens dygd som inre förhållningssätt eller vana. Fullkomliga själar som patriarken Abraham och matriarken Sara kunde bruka denna världens goda, även njutningen i samlaget, därför att denna var nödvändig för att frambringa Guds folk. Eftersom de fått självbehärskningens gåva av Gud kunde de bruka jordiskt goda ting utan att fästa sig vid dem. Av det skälet var det helt förenligt med den givna självbehärskningens nåd att uttrycka sig i sexuell handling
av plikt och i lydnad till Gud. Det framgår klart att han inte ansåg att sexualiteten i sig själv var ett hinder för att de gifta skulle uppnå helighet. Gud kan förlena fullkomlig helgelse åt den gifta personen som trots önskan att leva jungfruligt väljer att vara trogen och stödja makens eller makans svaghet. Betoningen i predikningarna var en pastoral omtanke om svagheten i den mänskliga naturen som skadats av synden. Trots att han definitivt trodde att celibatet var det idealiska livet för kristna, visste han att det för de flesta inte var realistiskt. Därför utvecklade han en äktenskapsteologi som gav utrymme både för heroiska, självkontrollerade handlingar och överseende med mänsklig begränsning. När man läser och diskuterar det Augustinus säger måste man omedelbart poängtera den stora och avgörande skillnaden mellan hans tid och ända fram till förra århundradet. Det som var okänt då var kunskapen om det kvinnliga ägget och båda makarnas biologiska bidrag till själva konceptionen, eller som man brukade säga, avlandet av det nya livet. Det man däremot säkerligen kände väl till var den naturliga familjeplaneringen nedärvd från generationer av mödrar. Den kunskapen har mödrar och fäder nu börjat lära sig på nytt som alternativ till preventivmedel. Men man har också lärt sig att missbruka den, även om den är godkänd och rekommenderad av kyrkan. Problemet är, som protestanter gärna påpekar för oss, att den kan läras så väl att den används med samma intention som preventivmedel. Vad protestanter kanske inte lika väl känner till är att mödrarnas nedärvda och erfarenhetsbaserade kunskap gick förlorad när preventivmedlen propagerades av framförallt anglosaxiska välgörenhetsorganisationer i de gamla kolonialländerna. Den på ett sätt välmenande preventivmedelsrådgivningen innebar alltså ett traditionsbrott och förlust av en kunskap som man behärskade och delade med varandra. Från dessa finansierade projekt spreds sedan preventivmedelsanvändningen universellt och globalt. Bara Moder Teresas barmhärtighetssystrar lyckades uppnå bättre resultat när det gällde att få ner antalet barn i redan fattiga familjer, framförallt i Indien, genom just den naturliga familjeplaneringen. Kunskap som överförts från generation till generation av kvinnor försvann när deras nutida döttrar instruerades av ivriga medicinska välgörenhetsorganisatörer från Europa. Det andra lika avgörande är alltså tillgängligheten på preventivmedel, framförallt det revolutionerande p-pillret. Det nya tänkandet kring sexualitet och kontroll av graviditeter har den stora nackdelen att den inte gör moraliska överväganden nödvändiga. Dagens generationer förväntas pliktmedvetet känna till hur preventivmedel fungerar och hur man eventuellt undviker biverkningar eller löser uppkomna problem när det inte fungerat. Både sexualitet och barnafödande handlar allt mer om teknik och information. Vad man helt enkelt missar
är att det bästa sättet att ansvarsfullt leva äktenskapligt liv med öppenhet för barn och familj är att göra bruk av de andliga gåvor alla kristna får av Gud, det vill säga förnuftet och dygderna, särskilt kyskheten. Dessa dygder kan alla lära sig utan kostnader. Dessa andliga tillgångar kräver naturligtvis också god vilja och tillit till Gud som livets upphov och människans frälsare. Men det är inte svårt och absolut inte i strid med kunskaper om den mänskliga naturen och människans inre frihet att fatta rätt beslut. Framför allt involverar det alltid ett moraliskt tänkande och ansvarsfulla beslut. Och det kan också vara till stor hjälp att då meditera över den heliga familjen som en slags urbild av varje kristen familj, som vi har talat om i ett tidigare inslag här på Katolsk Horisont. Den som reflekterar över den heliga familjen reflekterar också över den uppenbarade sanningen och får med den helige Andes hjälp möjligheten att orientera sig på den väg Jesus vandrat för vår skull. Om vi inte väljer uppenbarad sanning gör vi oss beroende av mänskligt kunnande, till exempel humanvetenskaper som sociologi och psykologi. Vi blir helt enkelt inte intresserade av den gudomliga lagen, tolkningen och samvetets allra viktigaste formation. Vi tycker att vi har ett bättre vetande, ett pålitligare samvete och är mer övertygade därför att vi rör oss på vårt eget område, det humanistiska, ideologiska och idealistiska. Trenden i vår tid, också i kyrkans praktiska pastorala arbete, är olyckligtvis att förbereda paren mer med hjälp av humanvetenskaperna, särskilt psykologin, än av de andliga dygderna, som om man av någon anledning inte litar på dem. Överallt prioriteras kommunikationsövningar, lära känna varandra, kunna diskutera allt, öva sig i så kallad äktenskapsvård. Mycket av detta skapar en viss gemenskapskänsla och även förståelse av problemen med kyrkans lära, inte minst den undervisning som ges de kristna, i alla fall katoliker, av kyrkans officiella läroämbete. Ofta framställs den som problematisk utan att gå vidare till en verklig förståelse av den katolska läran. Men de utgår inte från dygderna och inte från accepterande av den äktenskapliga etiken eller det som kyrkan förklarar som normerande, alltså lagar som måste efterföljas av de döpta som vill leva som kristna i sina äktenskap. Av det skälet ligger fortfarande Augustinus väl till som lärare. Han resonerar rätt om sex och äktenskapligt liv som människa, som kristen. Det humanvetenskapliga och relationsbetonande är visserligen modernt, men inte från början förankrat i den verkligt kristna människosynen och hjälper inte till att förstå själva de sakramentala aspekterna av det äktenskapliga livet, som är en verklig kallelse och en kallelse till helighet. Något annat mål kan kristna egentligen inte ha. Redan påven Pius den 11, född 1857, dog 1939, observerade före p-pillrens generella inflytande på familjeplaneringen hur också kristna började undervisa på ett annat sätt om vad de menade var ett perfekt äktenskap.
Han skrev om det i sin encyklika om det kyska livet. Casti connubii heter det på latin, mellan de gifta makarna. Året var 1930, strax efter det att anglikanska kyrkan och sedan lutherska statskyrkor beslutat överlåta hela frågan om den äktenskapliga etiken till de troendes egna samveten, det vill säga man uppgav rätten att undervisa i bindande normer och lät de trogna avgöra själva vad som är rätt och fel i frågan om sexualitetens plats i det praktiska kristna livet som gifta. Påven Pius den XI skriver alltså: en sådan välgörande och religiöst förberedande undervisning med tanke på det kristna äktenskapet blir något helt annat än den överdimensionerade psykologiska skolning som lärs ut av dem som nu för tiden vill reformera de giftas liv och som gör anspråk på att hjälpa de äkta paren med stark betoning på psykologiska aspekter, som snarare lär ut konsten att synda på ett utspekulariserat sätt än dygden att leva kyskt. Slut på citatet från Pius den XI. Vad har då sagts i denna lite längre sammanfattning i så korta ordalag som möjligt? Det är tre saker som har satts här. Den första är följande. En sexuell äktenskaplig akt som inte är ett fullkomligt uttryck för är försvarbar som uttryck för självbehärskning och barmhärtighet mot en parts svaghet på grund av arvsynden. Den andra punkten. Det finns en nedärvd naturlig kunskap om sexualiteten som hjälper par att planera antalet barn. När den lärs ut som metod istället för dagens preventivmedel kan den missbrukas med samma intention som användandet av otillåtna preventivmedel. Och den tredje punkten. Den psykologiserande typen av äktenskapsförberedelse och äktenskapsvård skjuter det moraliska tänkandet i relation till gudomlig lag i bakgrunden.